Nu är det på tiden att titta närmare på den unge prästen Gustav Lindberg. Han kom från Gagnef och hela hans stamträd har sina rötter där. Här ser vi Gustavs morfar, Lis Anders Olsson, 1818-1904. Kallades för postfar Gärde. Att han var ett brevbärare i yngre dagar syns tydligt. Väderbiten står han här i fotateljén med ett konstfärdigt fantasilandskap bakom sig, i färd med att överlämna sitt brev. Och här Gustavs far, Bulle Per Mattsson, som tog sig namnet Per Lindberg. Han var skollärare och klockare i Gagnefs kyrka. Han började som småskollärare med en lön på 200 kronor om året, minus värdet av det tionde spannmål som lärarna fick ur sockenmagasinet. Sedan genomgick han seminariet i Uppsala under 3 år och blev folkskollärare i kyrkskolan i Gagnef med något högre lön. Det var många barn i familjerna på den tiden och han hade över 100 barn att undervisa i sin stora skolklass. Man satt omkring 11-12 bord med 10 elever vid varje. Att undervisa över 100 barn på en gång var nog en bedrift. Och någon individuell undervisning var helt omöjlig på den tiden. Men han gav barnen frihet. Och även Oskar och Blixt hade stor respekt med sig. Där Gustavs mamma, Lis Kerstin Andersdotter, hon föddes 1859 och dog så sent som 1947. Hon hade haft sin blivande man Per Lindberg som lärare i småskolan. Och när han kom hem från seminariet i Uppsala var hon 17 år och kärleken slog till. Det blev ett lyckligt äktenskap som varade i 50 år. Både hon och hennes man Per var musikaliska. Hon gick alltid och sjöng och gnolade om dagarna i hemmet. Per var ju klockare och mycket musikalisk och tonsäker när han ledde körsången. De fick 11 barn, av vilka 2 dog unga. Här hör vi sonen Oskar berätta om den tiden. Far hade inte organistexamen, men han hade på egen hand lärt sig så mycket att han ibland kunde vikariera för organisten hemma. Hans största intresse var då körsång, och han hade bildat en blandad kör som vid högtiderna sjöng i kyrkan och missionshuset. De hade sina övningar hemma där de sjöng ur de böcker med sifferskrift som far hade skrivit. Och det var alltid högtidsstunder för oss barn när de med sina rena, klara röster sjöng och sina enkla, vackra sånger. Mor, som nu är över 81 år och som nu säkert sitter där hemma och hör på mig, var också med i första stämman, som det hette. Hon var bergsäker och hade en mjuk, ovanligt vacker röst. Vi, alla de många syskonen, har henne och hennes sång att tacka för mycket. När vi vaknade på morgonen sjöng hon alltid glad, trots en arbetsbörda som var otroligt stor. Och på kvällen sjöng hon den minsta av syskonen till sömns. Och alltid var det vackra sånger som ännu tonar i mina öron som hon sjöng. Här ser vi kruskopp Mats, Gustav morfars bror, skräddare till yrket. Och musik var hela karn. Oskar vet mer. En av dem, kruskopp Mats, kom att spela en ganska stor roll för min musikaliska utveckling. Han var min mors farbror och har i sin ungdom varit en överdådigt fin spelman. När så på sin tid den stora väckelsen kom, som räddade både honom och många andra från att gå under på grund av dryckenskap, slog han sönder fiolen såsom varande ett djävulens redskap som förledde till synd och försökte glömma polskor och andra oglaktiga låtar. Han var för övrigt inte den enda på den tiden som av sitt samvete tvingades att göra så. Och man kan förstå vad det betydde att avstå från det som tidigare varit dem kanske kärast av allt. Nu hade kruskopp Mas, eller kruskopp farbror som han allmänt kallades, visserligen skaffat sig en ny fiol. Men på den spelade han endast sånger och andliga visor. Dessutom hade han köpt sig ett litet orgelharmonium som han älskade mycket högt. Han var till yrket skräddare, men där rådde inget tvivel om att han ej använde mera av sin tid vid orgeln än med nål och pressjärn. Han spelade som sagt bara sånger, mest religiösa, ur huvudsakligen Sions toner, pilgrimsharpan och liknande samlingar. Men sättningen i dessa böcker gillade han inte. Han måste själv harmonisera om sångerna innan det dugde. Men så njöt han så mycket mer av dem sedan. Det här är mat det, var ett av hans stående uttryck.
Långgattu i Gagnef var en rak, lång, kal väg till kyrkan. Vi tog Per Lindberg sina elever och de fick plantera björkar i två snörräta rader. Klass efter klass fick komplettera och snart var en vacker allé färdig. Första hemmet i Gagnef. Där föddes 6 av barnen. Det nya huset som Per Lindberg byggde tillsammans med sina pojkar. Det stod färdigt 1892. De 6 bröderna gör dagsverk. Deras syster Anna fällde följande kommentar när hon visade bilden. Oj, vilket skryt. Detta var nog enda gången de hjälpte till här hemma. De tog ju aldrig ett handtag annars. Från vänster ser vi Gustav, Ernst, Oskar, Albert, Henrik och Sven. Bröderna sjöng kvartettsång, vilket de ofta gjorde offentligt. De representerade stämmor allt från första tenor till andra bas. Brödrakören här, tagen omkring 1930. Oskar berättar. Evenemang för oss yngre syskon vore när våra äldsta bröder, som hade börjat studera i Uppsala, på ferierna kom hem och då alltid hade med sig något nytt stycke. Vi levde i spänning i lång tid i förväg över vad det kunde bli. Särskilt minns jag en gång när bror Gustav kom hem en påsk och hade en grekisk bröllopsdag på Trollhagen med sig. Sån musik hade vi aldrig hört förr. Det var ju så hemskt modernt. Somligt lät ju knappast som musik längre. I synnerhet var det ett akkord som vi tyckte lät alldeles för galet. Det är det nonakkordet E-G-H-D-fist i början av stycket. Men vi vande oss så småningom även vid detta akkord, liksom man sedan dess fått vänja sig vid betydligt konstigare saker i den vägen. Ferierna, ja. Var det sjöngs och musicerades hemma under den tiden. Lindbergspojkarna, som vi kallades, vore självskrivna vid möten och fester med sin kvartettsång. Och längre fram, när systrarna som kom och sist i raden växt upp, fingo vi en blandad kör. Den nya bilen. Gustavs syster Anna med sin Opel Olympia. Vidare ser vi Gustavs son Nils och Gustavs dotter Gunilla samt Gustavs mamma. Tillbaka till Per och Kerstin Lindberg. Här är de tillsammans med sina barn och barnbarn i trädgården. Året är 1928. Thank you.
Sven var präst i Leksands kyrka. Och här ser vi honom i sina runda glasögon på väg till kyrkan i Leksand. För att ni ska få höra hur han lät så kommer här ett kort uttag från hans predikan vid julotan i december 1947. Kära julottebesökare, varför har du kommit hit idag? Varför har du suttit här i helgedomen och väntat timme efter timme? Varför har du försakat nattens vila som du så väl behövde? Kommer ni ihåg bilden i början? Den på 17-åriga Ingrid med sin fina sammetshatt på utflykt med den unge prästen. Nu har det gått 6 år. Året är 1921. Det här är bröllopet mellan henne och prästen Gustav på Västmanland Dala nation i Uppsala. Där har för övrigt 3 av deras barn också firat bröllopsfest. Bredvid Ingrid står faktiskt Sofie Lagerlöf i sin lilla spetshätta. Gustav, 25 år gammal. Han tog studenten på Fjällstedtska skolan i Uppsala och blev så småningom lärare vid universitetet i praktisk teologi och doktorerade på svenska mässböcker från medeltiden. Han hade en mycket vacker sångröst, vilket gjorde att han ofta blev anlitad som liturg i domkyrkan i Uppsala. Här ser vi Gustav längst till vänster med ordekören. Året är 1931 och det är på Nathan Söderbloms begravning i Uppsala som kören framträder. Dirigent är Hugo Alvén. Äntligen är stolen uppfälld. Men är det riktigt gjort? Stolt fader vid barnvagnen. Karin har berättat att hennes far var mycket familjekär och alltid försökte få tid att läsa högt för barnen på lördagskvällen. Till exempel Den hemlighetsfulla ön av Jules Verne. Han tog gärna med familjen till någon landkyrka på Upplandsslätten på söndagarna. Och sedan var det picknick i gröngräset. Hon glömmer heller aldrig att han kom och bar henne om ursäkt efter ett bråk dem emellan. Då var hon inte ens 10 år. Ute med Birgitta. Bak på kortet står 2 feta hästar och en flicka på bete. Birgitta, Karin och Agneta leker soldater. Deras far har gjort ärtbörserna. Och mössorna är från en tid då deras farbröder var inkallade. Gustav och Ingrid med Birgitta och Karin, 1925. Flykter Skinnarosens fäbodar i Leksand. Ingrid till höger. Med är bland annat Karl-Erik Forslund, han som skrev alla böckerna med Dalälven från källorna till havet. Barnen med farbror Albert i Buan, Västkärnslindan på 30-talet. 3 små syskon. Äntligen en son. Nils, dop 1933. Både farmor, Kerstin och mormor Maja deltar. Gunillas dop 1937.